William Liljeberg, det blev seger för er mot Hagahöjden här. Och vad säger du om det? Det var du som gjorde målet dessutom. Men ni hade många chanser. Ja, vi brände väldigt mycket. Men jag tyckte ändå att vi var värda verkligen att vinna. Och vi slarvade lite, men vi tycker ändå att vi spelar ändå hyfsat bra. Mm. Det räcker att vinna med 1-0, ja, hur känner absolut. Du? Det känner, alltså, 1-0 räcker alltid. Mm, mm. Ja, vad säger du nu? Nu har ni ju, hoppas vi ju på Västra Husby här att de ska slå Skärblacka. Ja. Så första platsen är ju inte helt körd. De Nej. Spelar på söndag. Precis, och då hoppas vi verkligen att Västra Husby taggar till topp och vinner mot Skärblacka. För då kan vi fortfarande vara med och komma etta. Mm. Annars är det ju säkra kvalplats nu. Så att, det är ju så, ja. Men nu ser du inför ett kval här nu. Det är ju lite oviss sådär. Bara vi kommer till trean så är allt inga problem. Vad säger du annars om säsongen för er här nu? Det tappade lite på slutet här, men annars har ni hållit en ganska jämn nivå ändå. Ja, vad säger ändå, du? Vi har ju ändå hållit en jämn nivå och vi har vunnit väldigt mycket. Mest vi har haft dippar då och då, men jag tycker ändå att det är ett ändå nytt lag med många nya spelare. Det året, så jag tycker ändå att vi har fått ihop det bra. Mm. Vad säger du om din egen insats här idag? Jag tycker att den var helt okej, men jag slarvade lite. Mm. Du gör ändå ett mål. Ja, en fin macka från Filip Åberg. Ja, inga problem där att dunka dit den. Nej. Tack så då. Tack så mycket.